Då förflyttar vi oss i studion till Bo Sundberg som kanske har jobbat lite med mindfulness när han lyssnat till det här. För han har ju varit kritisk till det som ni har skrivit. Tack så mycket. Tack för att ni kom hit. Får vi se hur Bo resonerar. God morgon, Bo. God morgon, Bo. Du är alltså professor i teoretisk fysik vid Stockholms universitet och du är också kritisk till boken. Varför då? Ja, det finns två nivåer på det kanske man kan säga. Dels det jag reagerar på som fysiker är då en del påståenden om just kvantfysik som är missförstånd. Och det är också så att jag tycker det är sorgligt att man ger sken av att det här är mer vetenskap än det är. Så det är det som själva kritiken består i egentligen, att liksom den här mindfulness-biten, den finns och har funnits förut. Skillnaden är att det här är någon slags gör anspråk på vad vetenskapligt. Ja, precis. Om det är en självhjälpsbok eller något sånt där, så det är en sak. Men om man sen sätter en etikett på det och hänvisar till kvantfysik, som är ett jättespännande område i sig, och misstolkar det lite. Dels man försöker stödja en idéer som egentligen inte har med det vi känner som kvantfysik att göra. Man får stöd från ett håll som inte ger riktigt. Så det är fel? Ja, den kopplingen är fel. Ja, jag ser inte att kvantfysik är det som är någon slags grund för sådana här påståenden. Mm. Det har inte riktigt med varandra att göra, skulle jag säga. Vad menar du att en sån här bok kan få för konsekvenser då? Ja, det kan ju sprida missförstånd. Jag tänker också, jag pratade med de författarna alldeles innan och det är klart de säger att de försöker inspirera och hitta på spännande idéer och så utifrån. Det kan ju vara så, men då får man ta det som idéer, inte som stött underbyggt utav vetenskap. Det är missuppfattning då utav vad vi har nått fram till i vetenskap, men med hårt arbete. Stort tack skulle jag vilja säga för att du kom hit, Bo, och vi tackar naturligtvis författarna också för att de ville komma hit och ta debatten.